allesammans och välkomna till en ny kalendervideo. Idag ska vi dyka in i ingenting mindre än ASOS. ASOS har varit lite varierande kvalitet genom åren, men generellt så har det här varit en av de bättre kalendrarna, speciellt för prisklassen. Och jag har köpt den här alldeles själv från ASOS hemsida. Den är väldigt fin i år. Och jag har också, jag har inte plastat upp den, köpt en extra till en av er. Den puttar vi bort här borta. Allt ni behöver göra för att kunna vinna den här lilla busen står nere i min beskrivning. Jag tävlar ut massor av adventskalender både här och på min Instagram under kalendersäsongen. Och ja, ni vill helt enkelt inte missa det. ASOS har som sagt varit väldigt varierande genom åren. Några år har det varit en av de absolut bästa i alla prisklasser. Men typ senaste kanske 2 åren, not so much ändå. Jag sitter här och dricker hallonsoda. Och om någon undrar, jag brukar inte dricka så här mycket läsk som jag gör i adventskalendervideorna. Men gumman jobbar så många timmar så här års att jag behöver sockerkicken så här framåt eftermiddagen. När jag har sminkat mig klart, jobbat, filmat och så vidare. Då behövs sockerkicken för att hålla oss igång. Men nu öppnar vi den här. Glöm inte bort att prenumerera. Det är ett så svårt ord för övrigt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Allt ert engagemang på alla videor. Tumme upp, kommentarer, följa, delningar. Allt betyder jättemycket för mig och hjälper supermycket när det kommer till adventskalendersäsongen. Men nu skiter vi i det, säger jag. Och så öppnar vi den här lilla jäveln. Oh, so fancy. Jag gillar verkligen det holographic. I think it's pretty. Running low on your face, we got you. Okej, okay. En liten QR-code. Okej, okay. Gud vad synd att jag inte sitter på andra sidan, hörni. För den här kommer flappa mot min tutte hela videon liksom. Okej, är ni redo? Är ni redo? Då är jag redo. Ska se om jag kan ställa lite så här kanske. Så slipper jag kanske balla. Åh, julgranen hjälpte till här. Okej, okay. Nu hoppar vi in och öppnar ASOS adventskalender. Vad tycker ni om adventskalender säsongen hittills? Är ni taggade? I sure am. Okej, okay. Lucka nummer 1. I ASOS adventskalender. Hur fan öppnar man den här? Åh, det här tycker jag är lite synd. Det är, man måste ta sönder kartongerna för att använda dem. Jag vet att det är många som återanvänder era kalendrar. Och det kan man ju då inte med den här. Skit i det. Eller skit inte det, men ni förstår. Först och främst har vi fått ett fullstorlek ifrån MAC Cosmetics. Det här är deras Luster Glass Lipstick som är deras typ lite det jag har på mig nu. Du vet så här, lite mer lågpigmenterade, lystriga läppstift. Och vi har fått den i Thanks, it's MAC. Och den har jag sedan tidigare. Jag använder den bara häromdagen. Och den är, ja det är en jättefin färg. Jag gillar verkligen Luster Glassen ifrån MAC. Det har de ju lyckats bra med. Om ni undrar, läppen nu som jag har på mig är Fenty Beautys läppprodukter. Och ögonskugga är min egen kollektion med LO Cosmetics. Ser det här som lite reklam. Och hela min kollektion finns ju fortfarande att köpa. För er som är intresserade. Okej, okay. Våld. Och det här kommer jag ju bli tokig på. 2. Zup. Jag kom på att det är jag som städar här. Fredrik är iväg. Okej, okay, vi har fått en till fullstorlek. Det här är från The Beauty Crop som är ett väldigt populärt brittiskt sminkmärke, framförallt då i UK. Och det här är deras Melon Jelly Dewy Primer. Det är en sån här, ni vet, klibbig, klabbig som får sminket att hålla lite bättre. Dewy Primer. Wow, trean är bakom de här. Vad är det då? Alltså jag gillar verkligen inte den här. Att man måste med våld öppna dem. Det stör mig på något vis. Åh, Brasilien bambam. Här har vi första luckan med 2 produkter. Jag har pratat om det tidigare, det är någonting vi får mycket i de här jävla kalendrarna. Så är det Sol de Janeiro Brasilien bambam cream. Och tack gode gud, jag stockar upp för hela året. Jag älskar minisarna från Sol de Janeiro. Jag älskar allt från Sol de Janeiro. Krämerna är typ det bästa jag vet. Utöver det, i den här så har vi också fått deras bambam body oil. Det är alltså 2 Sol de Janeiro produkter. Jag trodde det var något helt annat. Det här är deras torrolja för kroppen. Älskar på sommaren, jag har gått igenom en hel nu i sommar, eller typ så här 70% av en sån produkt i sommar. Men nu när det börjar bli lite mer åt det höstiga. Ser ni? Jag har försökt vara höstig idag, men det är brunt. Och men jag tog i alla fall bara ett linnevariant för att sen slippa svettas ihjäl. Skitsamma, skitkul, jag älskar ju Sol de Janeiro. Och nej, nu kommer jag att tappa bort, men när jag räknar produkterna här så kommer det vara 4 produkter på bordet, men vi har bara öppnat 3 och det kommer förvirra mig. Om jag ställer de här på varandra, kommer jag komma ihåg det då? Nej.
I don't think so. Okej, lucka nummer 4. Oh nej, jag hatar de här. Varje år har vi de här diskussionerna. Det här är från This Works och det är en sån här jävla deep sleep pillow spray som bara luktar så kaktus, tänkte jag säga, men du vet, så jättestark, så, jag vet inte, lavendel, någon sån här jävla ört liksom. De doftar lite olika, de olika sorterna liksom. Jag gillar inte de här. Alltså jag får bara ont i huvudet av de här doftpiller och spray. Man bara, om jag skulle spraya den på min kudde och sen gå och lägga mig, det skulle få ett astmaanfall liksom. Nej, nej, nej. I don't like that. Nummer 5. Lupp. Jag är aggressiv idag, känner jag. I lucka nummer 5 så har vi Grown Alchemist. Det är ett jävligt populärt märke. Det är deras polishing facial exfoliant. I en travel size. Och jävligt snygg förpackning, om jag får säga det själv. Det här är ju då, om jag gissar rätt, för jag vill inte bryta den och titta, en exfoliering med korn i. Och jag gillar ju inte det. Alltså, det finns en time and a place, och nu pratar vi för ansiktet. Men jag är lite, nej, det är inte riktigt för mig. Som sagt, det finns någon produkt som jag skulle eventuellt använda, men jag orkar fan inte gå in i det. Det här är inte en hudvårdsvideo. Helt okej. Okay. Grown Alchemist som märke. Roligt. 7! Nej, nu trodde ni va? Nu trodde ni, på den här sidan för övrigt så går det att öppna dem. Det kunde man inte på de första, vill jag bara säga. Jag var inte dum, de här hade såna här på båda sidorna. Men nu, några här nu har haft med öppningsfröd. Det är väldigt oklart i sås. Zup! Okej, okay. Iconic London, vi har fått den till fullstorlek. Det här är deras Lip Plumping Gloss. Jag måste ha lite hallonsoda. Det här är Lip Plumping Gloss i färgen Nearly Nude. Det är också en sån här produkt vi har fått i 15 000 kalendrar genom åren, eller? Den här är väldigt nude. Det här är lite vaselinläpp, men det är ju snyggt på en lite så ombreläpp i och för sig. Ja, kul med fullstorlek. Lite hallonsoda på det. Fett underskattat med hallonsoda, vill jag bara säga. Okej, 7. 7. Här ser ni igen. Här är de här jävla mobbningslådorna. Jag gillar inte det. Oh, vad otippat att vi fick en Philip Kingsley. Det är ju bara 14:e för säsongen och vi har öppnat 4 kalendrar typ liksom. Det här är Philip Kingsley, deras Elasti Styler. Och det är deras 5-in-1 treatment. Otroligt populärt, ganska lyxigt hårvårdsmärke. Tyvärr, när man är med i så många adventskalendrar som man är, lite som typ så Augustinus bader eller tekniskt sett sålde Chanero, fast jag tycker inte det med soldor då. Så blir det liksom, det spelar ingen roll om det är jättelyxigt och lax och så. Det blir liksom som så lite billigt till slut. Och allt jag tänker på när jag ser Philip Kingsley, så bara, ah, det är den där krämen till håret igen. Men det är sagt, allt jag har testat ifrån märket har jag tyckt jättemycket om. Så jag vet inte varför jag tycker så. Men jag tycker så. Jag gissar att det är för att jag är en hycklare. Och det är okej. Okay. Ni kan vara en hycklare på eran tid, så gör det på min. Oh, Sachuan! Det här är ju då ett svenskt märke. Det här är en fullstorlek. Eller är de inte svenska? Jo, men de måste vara det. Jag är helt säker. Det här är, för det står väl på baksidan i och för sig. Det här är United Kingdom. Nej, det var import. Sachuan. New York. Nej, distributed by Stockholm, Sweden. Sachuan Haircare AB, Sturegatan 38. 114-36 Stockholm, Sweden. Om ni vill gå och besöka dem. Men det här är i alla fall en styling cream. Otroligt lyxigt och härligt hårvårdsmärke som alla verkar älska. Jag har aldrig hört någon säga någonting negativt om Sichuan. Man säger absolut inte så, men jag vet inte hur man säger. Så jag liksom ger det vad det är. Styling cream. Spännande. Exciting. Ny. Jävla kartonger. Jag kommer bli tokig. Ni tror att jag skämtar, men det gör jag inte. Jag har en liten Invisible Ball. Och det är 3 stycken sådana Invisible Balls. Det är ju sådana här små tofsar, ni vet, i plast som är knurrlulliga. Men det här är The Elegant Hair Ring, vet ni. De andra är inte eleganta. Så det här är slim-varianten. De är alltså inte så tjocka. Fan alltså, fattofobin är även där liksom. Man får inte ens vara fet tofs längre liksom. Nej, det går inte för sig, ska ni veta. Lucka nummer 10. Alltså en tofsjävling kan jag, alltså. Sandy Riley, du är så liten. Jag älskar Sandy Riley. Jag har inte använt dem alls mycket senaste året alltså. Men jag gillar verkligen Sandy Riley. De har en otroligt hög kvalitet och otroligt bra. Det här är deras autokorrekt, alltså deras ögonkräm. Och den är jättetrevlig. Pissdyr, men jättetrevlig. Och den här är verkligen så här liten. Jag kan knappt läsa texten på den. Men det är 3 ml och för en ögonkräm så är det faktiskt
Det kommer räcka väldigt, väldigt länge. Har jag brutit mot lagen än? Det känns inte som att jag har det. 11, 12, 13, 14, 15. Stabilt ju. Än så länge, helt okej kalender. Vad ska jag säga? Det finns flera saker här som jag tänker behålla. Och som jag redan tycker om. Så, förutom den där inte feta tofsarna då. I den andra då så är det från en av världens bästa hudvårdsmärken, tycker jag själv. När det kommer till stabila formulas och saker som folk verkligen tycker om. Det är väl negativt och kanske att de är lite dyra. Det här är Elemis Superfood Midnight Facial. Och det här är en jätterik och härlig nattkräm. Och den är jättehärlig. Jag är glad att vi börjar få lite andra saker från Elemis. Ett tag är det så här, förlåt mig, jag kan inte ta emot den till Marine Cream liksom. Om jag öppnar en lucka till med Marine Cream, du vet jag... I will die. I will puke and then I will die and then I will die some more. Så det var det. Men kul! Med Elemis, för det är ett jävligt trevligt märke alltså. Här är något tyngre, så det är en kroppsvårdsprodukt tror jag. Nej, det är ett fullstorlek serum. Ifrån Glowhub. Jag trodde att Glowhub var exklusivt på H&M. Alltså om jag ska vara helt ärlig så trodde jag typ att H&M ägde Glowhub. Men jag har kanske fel, eller så har jag rätt, fast fel. Det här är i alla fall Glowhubs facial serum med polyglutamic acid och hyaluronic acid. Och du vet den där polyglutamic acid, det tror jag är nästa grej alltså. Nästa stora är, nu känner ni igen förpackningarna mer, eller hur? För att den jävla ingrediensen är i allt nu. Precis som hyaluronic acid var i allting och har varit de sista 10 åren typ. Så är nu den där polysyran. Wow! I allt. Ah, kul med ett fullstorlek serum tycker jag. About time we get some more full sizes, I think. Ooh, made by Mitchell! Jag älskar made by Mitchell. Men Mitchell är en brittisk makeupartist. Och jag stammade inte eller gjorde fan av människor som stammar, utan han heter så på sociala medier, Mitchell. Och han har då sitt eget sminkmärke som heter Made by Mitchell. Och de har helt otroliga produkter. Det här är deras flytande blush. Oj vilken ljus färg, bra åt snattran. Det här är i alla fall strawberry cream. Och formulan på den här är otroliga. Krämprodukterna vet jag, pratat om paletterna ni vet med kräm. Typ såhär bronzer och sånt i. Otroliga. Jättekul med Made by Mitchell. Visste inte heller att det såldes på ASOS. Känns som att jag inte har så bra koll på ASOS. Förr brukade man ju handla som en juvelidiot på ASOS, men jag gör inte det längre. Jag handlar ju inte så jättemycket saker, typ kläder och sånt och sådär. Inte liksom några sjuka mängder. Så att jag har verkligen dragit ner på det sista 5-6 åren av mitt liv. Och då blir det inte samma handling. Oh! Milk makeup har vi fått! Lilla Milkalicious har vi fått ett stick. Oh my god, det är de nya babysticken. Ser ni vad litet? Nej, jag orkar inte. Kolla. Alltså, ni vet, vet ni vad? Okej, nu ska ni... Nu är det TED-talk med min hallonsoda. Kan jag ställa den här eller? Nej, det vågar jag inte. Okej, mest för att det blir så jävla jobbigt att städa upp. Minisar har blivit min nya besatthet. I år ska jag spara så mycket av mina favoritprodukter. Typ som till exempel Sol de Janeiro. Krämen har jag i 1000 stycken, men inte lilla den här. Så att jag sen kan fylla på dem och så givetvis. Men jag älskar när jag reser och har så här små jävla bebisgrejer. Och work då som den här färgen är i. För övrigt den här kommer hålla i så jävla länge. Men work är ju en svinfin färg som jag använder hela tiden. Den där är en 100% keep. Jag älskar typ den här kalendern bara för de två minisarna. Tycker ni att det är rimligt? Kanske inte. Tycker jag att det är rimligt, fuck yeah. Okej, 15. It's a big one. Your skin will thank us, trust us. I don't trust you bitches. Ooh, ifrån First Aid Beauty. Den här har vi också fått 650 gånger, ni har hört mig tjata om den i 15 år nu. Men det här är Ultra Repair Cream, det är deras lugnande, fetare superkräm, sån här multikräm du vet. Som bara alla kan ha liksom. Det här är en sån här produkt du vet, som bara funkar liksom. Svinkul i fullstorlek också. Om jag får säga det själv. Ganska mycket fullstorlekar i tis ändå. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Över hälften hittills. Är ändå fullstorlekar. Och det brukar alla inte ASOS ha eller? Jo kanske. Jag vet inte.
Vanligtvis så brukar jag ha tittat på massor av mina kalendervideor från året innan. I år har jag flytt dem som pesten, så jag har ingen aning om någonting. Jo, det har jag. Mycket mer än vad jag vad jag vill erkänna. Palett i 16. Revolution. Ifrån Revolution har vi fått The True Iconic. Det är 2 stycken krämskuggor och 10 stycken puderskuggor. 5 matta, 5 skimriga. Den ser jättefin ut. Tycker ni inte det själva, eller? Tycker ni inte det? Var det inte fin? Jag tycker fin. Mm. Jag tycker söt, ja. Eller ska du få mig en liten så palett i video. 17. Mascara. Jajamän! En fullstorlek. Alltså ni vet ju vad jag älskar fullstorlekar. Okej, jag måste säga att den här kalendern börjar shape the fuck up alltså. Det här är Bare Minerals Maximist, deras volumizing mascara. Jag har testat den här tror jag. Jag måste se hur den ser ut på. Men den var nog inte för mig. Vet fan. Eller har jag testat den då? Vet fan. Jag vågar inte uttala mig. Jag gillar generellt Bare Minerals smink. Nu spottar jag också på grina. Sorry. Mm-hmm. Kul. Ögonskugga, mascara, fullstorlek. I love that for us. Come on baby. Här är något tungt också. Jag älskar de här tunga, det är som att få hårda julklappar. Det är mycket roligare än mjuka. Vad har vi här? Nej. Nu är vi tillbaka på de här jävla rituals bodyskrubbarna alltså. Jag har pratat om det i, jag vet inte vilken video det var. Sephora kanske, Cult Beauty, nej jag kommer inte ihåg. Innan pratade jag om det, jag vet att det här är en doft som jag verkligen tycker om. Att jag älskar rituals, men jag är så jävla trött på att få ritualens grejer i adventskalendrarna. Så man bara, gumman, vi behöver inte en skrubb till. Vi har alla testat en skrubb, vi behöver inte testa mer skrubb från rituals. Med det sagt så är det här en av de dofterna som jag tycker bäst om. Det här är Relaxing Body Scrub då, Ritual of Ying. Och till skillnad då från de här jävla pillows sprayarna som bara doftar så jävligt dåliga örter liksom, så doftar den här avslappnande örtigt, spaigt örtigt liksom. Den här är riktigt bra, Fredrik gillar också den här doften, så den kommer jag säkerligen att behålla, för den kommer vi gå igenom här hemma. Mitten. Ett litet ljus, jag tyckte att det doftade neon. Alltså blå. Alltså det värsta bara är, neon är ju då också ett sånt här ni vet, naturligt, örter, torkade blommor, ni vet så. Och jag har ingenting emot det, you do you boo. Men de luktar så jävla mycket bara. Det här är kamomill, langlang och cedarwood. Och det luktar jättegott, framförallt för att langlangen är, det är en blomma ju. Den är där och den är stark. Men du vet, ibland brukar vi få de här jävla lavendelljusen, du vet, och jag, du vet, de doftar hela mitt hus. Om jag lägger den här nu i en stängd låda och bara, mina vänner får ta doftljus när de är här. Du vet, alltså du vet, det doftar i hela huset. Men den här luktar faktiskt riktigt, riktigt gott. Men de doftar så sjukt mycket, så det är ingenting för dem som har så migränproblem. Eller bara, ett parfymspray räcker. Man bara, doftar nog inte på neomet. Men, jag gillar att få ett ljus. Jag är en ljus lady alltså. 20! Boom! Okej. Vi har från Beauty Works deras Pearl Nourishing Argan Oil Mask. Det är en hårmask. Gullig, jag har aldrig testat. Oj vad gott den luktar. Mm. Luktar gott. Masken som är mågen. Nej, ät inte hårmasker. Skitdåligt faktiskt. Tvätt. Nu har jag kommit på hur man ska bryta sig in i de här lättast. Oj, ifrån lilla L'Occitane så har vi fått deras Amand Shower Oil. Och det här är typ L'Occitans bästa kroppsprodukt i alla fall. Fuck, i händerna på kroppen. Handkrämen är bäst. Man skitsamma, sjukt trevlig shower oil. Alla kommer älska den här. Den doftar mandel, men det lämnar inte så mycket mandeldoft kvar på huden efteråt. Otroligt ljuvlig duscholja. Very happy to have it in my collection. Jag tror inte att jag kommer öppna L'Occitane adventskalendrar i år. I alla fall inte i egna videor. De brukar helt enkelt inte vara så populära, men jag tror kanske i en live. För nu vet jag, kommer ju ha live på måndagar där vi öppnar alla kalendrar som inte får en egen video i år. Kolla bara vad jag har flappat upp de här nu, vet ni. Lucka nummer 22 i ASOS adventskalender som hittills har varit jävligt bra alltså. Ett fullstorlek från Aveeno.
så har vi fått deras Calm och Restore Triple Oat Serum. Det är ganska, inte så mycket serum. Jag bara, spännande att man väljer just två utav fullstorlekarna att vara serum som ändå är så här, du vet, i närheten av varandra. Med det sagt så gillar jag sådär oat lugnare, aveno, man, jag tror inte man säger så, man säger nog ave, ja skitsamma. Det är två e, då borde det vara ett snabbt e. Fast det är också kanske franskt, eller? Nej, aveno är nog britt. Släpp det bara, Marietta, du kan aldrig säga något rätt. Kul ändå, med ett fullstorlek serum, det kommer jag aldrig klaga på. Jag tycker bara att det är synd att man tar tillfället i akt och lägger i två fullstorlekar serum när vi inte har. Jo, vi har ganska mycket fullstorlekar, men inte svinmånga liksom. 23. Vi har alltså tre luckor kvar. Det här är ju en brittisk kalender, så vi har ju 25 luckor. För de firar ju julafton på juldagen. Okej, 23. Vi har Ren Ready Steady Glow Daily AHA Tonic. Det här är en standard klassiker som många kommer tycka om. Det är en exfolierande ansiktsvatten helt enkelt. Ja, det var det. Den är bra. Alltså jag har använt flera flaskor, den är riktigt bra. Men den är liksom, ja, det här är lucka nummer 24, så våra julafton. Christmas Eve for us. We got something big. Oh, that's what she said. Det här är The Inkylist. Och vi har fått en fullstorlek av en av de produkterna som jag tycker allra mest är från Inkylist. Inkylist är ju ett litet sånt, ni vet, The Ordinary-ish märke. Det här är deras Oat Cleansing Balm. Jättetrevligt cleansing balm. Otroligt, vad ska man säga, så här milt och snällt på huden. Ta bort smink fint. Kanske inte, ärligt talat, den allra mest, ni vet, så här vattenfasta, extra allt grejen. Men ett helt vanligt face av makeup typ som jag på mig idag. Inga problem. Jättefint, kul att en sån är en fullstorlek. Och ändå, ärligt talat, vi har inte fått någon typ av cleanser, va, eller? Kul steg i en kalender. Nu ska vi se vad julafton, eller juldagen ger oss. Jag ska bara be en bön till adventskalendergudarna. Charlotte. Vi har fått ett Charlotte. Okej, förlåt. Lugna dig. Nu lugnar du ner dig. Det här är Glowgasm Beauty Light Wand Goldgasm fullstorlek från Charlotte Tilbury. Jag älskar att få fullstorlekare från Charlotte Tilbury. Och formulan på de här är otroligt. Älskar inte förpackningen, har aldrig gjort. Du vet, den har en sån här liten, ni vet, svamp. Älskar inte det, inte superhygieniskt. Men ärligt talat, produkten är svinbra. Älskar Charlotte Tilbury. Superkul. Och där har ni, boom, hela adventskalendern är från ASOS. Bra, eller? Jag är glad att jag köpte två. Så jag är glad att en av er kommer att få chansen att tävla och vinna med en sån här. Vi har riktigt, riktigt många fullstorlekar. Jag tror inte att ASOS brukar ha så här mycket fullstorlekar. Den brukar vara sjukt prisvärd, men något säger mig ändå att det här känns bra. Jag hade personligen önskat kanske så lite mer smink, men det är ganska mycket smink ändå. Fullstorlek mascara, fullstorlek ögonskugga. Vi har milkrouget, vi har läppstift, vi har gloss, vi har bas, alltså primer. Vi har Charlotte Tilbury Wanden. Ja, men det är bra alltså. Det är riktigt bra. Den här kalendern är inte pissedyr som många andra, du vet så. Space NK, Cult Beauty och så. Och den finns att köpa redan idag. Jag har köpt den här för egna maskinister så att säga. Så jag lämnar en reklamlänk och sånt här nere för givetvis. Om ni är sugna på att handla den. Jag kan säga att ASOS kalender brukar sälja slut ganska fort. Jag gissar att den här kommer göra det. Så om ni är sugna, då passar ni på och väntar inte. Det är min rekommendation. Och kom ihåg att det finns alltid en bra kalender runt hörnet. Än så länge behöver ni inte springa och handla kalendrar, men om ni vill ha en specifik så väntar ni inte, det vet ni. Oavsett så tävlar jag ju ut den, glöm inte bort att följa mig här på YouTube om ni inte redan gör det. Och återigen, kom ihåg att ert engagemang betyder jättemycket för mig. En liten extra tumme upp, en kommentar, var med i tävlingarna. Det betyder jättemycket för mig och ökar engagemanget på de videorna som jag kommer att göra i år. Och missa för tusan inte resten av mina adventskalenderöppningar. Ah, vi kommer ha så roligt. Tack för att ni tittade idag, så syns vi igen. I min nästa video. Hejdå!